Shalom shalom na Xavier ቤተሰብ ሰላም ጸጋና ክርስቶስ ምስኩልኩም እዩ Hejsan Guds församling, Guds frid och Guds nåd vare med er. ሎም ድማ መጽናኩም አለና ከንት ሁሉ ጊዜ ንጎን መጽእ Och idag har vi kommit med det dagliga ordet. ተወሰነ ገለገለ መዓልታት ሓሊፍና የኒርና ያሬታ ጎርና ስለ ዴቪድ አመናይ Och vi ber om ursäkt för de 2 dagarna som vi har missat. Tiden passade inte riktigt bara. ሎሚ እንካፈሎ ቃል ድማ ኣብ ላዕሊ ዘሎ ንሕሰብ ዝብል Och dagens ord som vi ska ta del av det är tänk på det som är ovan. መጽሐፍ ቅዱስ ከምዚ ኢሉ ቆሎሴ 3:1 ደጊም ምስ ክርስቶስ ተንሲኢኩም እንተኾንኩምሲ ነቲ ክርስቶስ ኣብ የማን አምላኽ ተቀሚጥዎ ዘሎ ነቲ ኣብ ላዕሊ ዘሎ ድለዩ Och i Kolosserbrevet kapitel 3 vers 1 står det: Om ni nu har uppstått med Kristus, sök då det som är där ovan, där Kristus sitter. ሰብ ነቲ ዝሓስቦ ህይወቱ ንዑ ይዝመስል En människa liknar det han tänker på. እንተ ደኣ ኣእምሮና ነቲ ምስ ክርስቶስ ኣብ ላዕሊ ህይወትና ኣትይዎ ዘሎ ንዑ ምሕሳብ እንተ ዘየላሚድናዮ Så om vårt sinne inte blir tränat att tänka på det livet vi har fått i Kristus som är där ovan, ነቲ ምስ ክርስቶስ ኣብ ፍጹም ክብሪ ኣቲናዮ ዘለና ስፍራ ንዑ ምሕሳብ እንተ ደይተላሚድና om vi inte lär oss att tänka på det fullheten som vi har fått i Kristus, ነቲ ናይ ፍጽምና ህይወት ክንገልጾ ኣይንኽእለን ኢና då kommer vi inte kunna visa fram det fullkomliga livet vi har fått i Kristus. ክርስቲያን ኣብ ላዕሊ ዘሎ እንዳረኣየ ኣብ ታሕቲ ህይወት ክገልጽ ይተጸውዕ En kristen är kallad att kolla på det som är ovan och visa fram det i det fysiska här nere. ማለት እቲ ታሕቲ ዘሎ ይኮነን ሓቂ እቲ ኣብ ላዕሊ ዘሎ ይሓቂ Och det är inte det som är här nere som är sanning, det är det som är där uppe som är sanning. ስለዚህ ኩሉ ጊዜ ነቲ ኣብ ታሕቲ ዘጋጥመና ነገር ኣእምሮና ግን ነቲ ኣብ ላዕሊ ዘሎ ብምሕሳብ ክንስዕሮ ኣለና Så allt det vi ser här nere på jorden, men samtidigt när vi tänker på det som är där ovan ända, så kan vi besegra allt det fysiska. ንኣብነት እቲ ሓቂ ኣብ ክርስቶስ ኣነን ንስኹምን ብክርስቶስ ፍውሳት ኢና Och det är sanningen, en av det som är där ovan, det är att jag och du är helade genom Kristus. ብክርስቶስ ጥዕናና ሙሉእ እዩ Genom Kristus är vår hälsa fullt. ኣብዚ ዝርአ ህይወት ግን ብዝተፈላለየ ናይ ጥዕና ሽግር ኣካላትኩም ክሓልፍ ክትርእይዎ ትኽእሉ ኢኹም Men i den här världen som vi ser, ibland kan ni se er kropp gå igenom svåra svårigheter. ኣብቲ ሰዓት እቲ ኣእምሮኹም ነቲ ኣብ ክርስቶስ ዘሎ ሓቂ ዲዳሓስብ ወይስ ነቲ ኣብ ስጋኹም ዝስምዐኩም ዘሎ ሓሶት ይዳሓስብ Så i den stunden, era tankar, tänker de på det som är sanningen som är ovan, eller tänker de på det ni känner i den stunden? ፋክትን ትሩዝን ኢሎም ይፈላለዩ ብእንግሊሽ I det engelska är skillnaden genom fakta och sanning. ፋክትን ትሩዝን ሓደ ይኮነን Fakta och sanningen är inte samma sak. ምናልባሽ ፋክት እቲ ዝረአ ዘሎ ሓቂ ክኸውን ይኽእል እዩ ኣብ ስጋኹም ቃንዛ ክህሉ ይኽእል እዩ Exempelvis fakta kan vara det sanningen som ni ser i kroppen. ግን እቲ ትክክለኛ ትሩዝ ኣብ ኣምላኽ ዘሎ ግን እሱ እዩ ማለት ኣይኮነን Men det betyder inte att det är den absolut sanningen som är i Gud då. ስለዚ ኣብቲ ኣካላትኩም ብዝተፈላለየ ቃንዛ ድሓልፈሉ ጊዜ ኣእምሮኹም ግን ብዝተፈላለየ ናይ ክርስቶስ ጥዕና ምሕሳብ ክላመድ ኣለዎ Och det är därför vårt sinne behöver tränas i att tänka, oavsett i vilken sits vi ser i vår kropp lida, att tänka på det som är där ovan, att vi är helade i Kristus. ሽዑ ኢና ነቲ ኣብ ኣካላትና ዘሎ ቃንዛ በቲ ኣእምሮና ዝሓስቦ ዘሎ ናይ ላዕሊ ናይ ጥዕና ህይወት ብኡ ጌርና ክንስዕሮ ንጅምር Och det är i den stunden vi börjar besegra alla våra känslor, det fysiska vi ser, genom det ovan-tänkande. ንኣብነት ንጎይታ ደይፈልጡ ሰባት ንዘጋጥሞም ኩሉ ነገር ንዕኡ ምሕሳብ ጥራሕ እዮም ተላሚዶም Exempelvis för de som inte känner vår Herre, allt det de upplever och ser, det är det de lever i. That's why ንሕና ብዝተፈላለየ ነገራት ክንሓልፍ ከለና ነቲ ንሓልፎ ዘይንሓስቦን ዘይንዛረቦን ምዃንና ክርኢና ከለዉ ከመይልኩም ከምኡ ትብሉ ትሕሱ ኢኹም ደለኹም ውብልና Det är därför vissa kan säga ni ljuger, till exempel när vi inte tänker och mediterar allt det vi ser och går igenom. ኖ ንሕሱ ይኮናን ዘለና እሶም ንዘይፈልጥዎ ሓቂ ንዑ ኢና ንሕና ንነብሮ ዘለና Det vi gör är att det är sanning som de inte känner till, det är det vi börjar leva i. ብኻልእ ኣዘራርባ ኣብ ታሕቲ ዘሎ ምሕሳብ ክሳብ ዘይገደፍና ኣብ ላዕሊ ዘሎ ህይወት ከነስተማቕሮ ኣይንኽእልን ኢና Så tills vi inte slutar och njuta av det som är fysiska i världen, tänkandet, så kommer vi inte kunna njuta av det som är ovan tänkandet. ካብቲ ኣብ ምድሪ ተሓልፎን ዘጋጥመኩም ንላዕሊ ነቲ ኣምላኽ ኢኹም ዝበለኩም ምእማን ይሕሸኩም Det är bättre att lita på det Gud säger, det är sanningen, än att tänka på det ni ser och känner endast. ንኣብነት መጽሓፍ ቅዱስ ክርስቶስ ስለና ምድካይ ንሕና ብኡ ምህፍታምና ይድዘረብ Guds ord säger att Kristus blev fattig för vår skull, för att vi skulle bli rika.
ስለዚህ እሱኹም ግን ስራሕ ብምስኣን ጅባኹም ገንዘብ ብምስኣን ክትሓልፉን ህይወትኩም ክትርእይዋ ከለኹም ደኸይልኩም ዲኹም ትሓስቡ Så exempelvis när ni går genom livet och ni har svårt med att hitta arbete, svårt att ha ekonomisk erficka, tänker ni då att jag är fattig? ኣብዚ እዩ ዘሎ እቲ ዝዓበየ ጌጋ Det är här det finns det stora misstaget. ኣብ ላዕሊ ዘሎ ሕሰቡ Tänk på det som är där ovan. ኣምላኽ ዝብሎ ሕሰቡ Tänk på det som Gud säger. ንዑ ጥራሕ መታን ክትነብሩ För att ni endast ska leva det livet. ኣእምሮና ሲ ካብቲ ፍጹምን ጽቡቕን ሙሉእን ሓሳብ ናይ ክርስቶስ ከይነውፅኦ Låt oss inte ta ut vårt sinne från det som är fullkomligt det bästa och det goda tänkande från Gud. እንተ ደኣ ኣእምሮና ንዝተወሰነ ግዜ ኣብቲ ብሉፅን ጽቡቕን ፍጹምን ሓሳብ ናይ ክርስቶስ ከም ድጸንሕ ጌርናዮ Om vi för en liten kort stund, om vi bara formar vårt sinne att stå fast i det som är fullkomligt gott och det som är där ovan, ሽዑ እምነትና ናፍቲ ደረጃ ትኽቲብ ክጅምር እዩ då kommer vår tro också stiga upp till det stadiet. ድድሕሪ ድማ ናብራና ናብኡ ክመጽእ ክጅምር እዩ Och direkt efter kommer vårt livsstil också komma in i det stadiet. እንተ ደኣ ኣብ ጉዕዞና ብናሓልፎ ነገር ኣእምሮና ኣባላሽናየ ኣውሪድናየ ናብ ኩነታትና ግን Men i vad än vi går igenom, om vi förstår vårt sinne och tar ner den till det grad vi befinner oss i, እምነትና ኣይውስኽን እዩ vår tro kommer inte växa ህይወትና ኣይቅየርን እዩ och vårt liv kommer inte bli förändrat. ንተሓልፍዎ ኣይትሕሰቡ Tänk inte på det ni går igenom. ንድስምዐኩም ኣይትሕሰቡ Tänk inte på det ni känner. ነቲ ፍጹም ሓቂ ኣብ ላዕሊ ዘሎ ሕሰቡ Tänk på det som är absoluta sanningen som är där ovan. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም ሻሎም Ni är värdefulla och segrare. Guds frid.